Hej gubben. Hur ser du ut idag då? Aha. Liten sparky. Vill du titta på TV? Bara ett rött ljus, ingen kul alls. Det är sådär. Du ser flinten då. Gubben. Det är på gång nu. Ska jag skrika? Det är rätt. Visa att du lever. Gör det. Mä? Du menar bä? Så skickar jag dig till Idol kanske. Sjunger du bättre än vissa där? Så kramar du nu.